Mikael, du var en av de som ledde Sverige in på Maracanã under invigningen. Hur var det? Det var grymt var det. Det är helt obeskrivlig känsla. Shit alltså. Jag var mer nervös i gångarna under än vad jag är när jag ska tävla. Så jag trodde jag skulle springa ifrån Maja, men det löste sig ganska bra. Tävlingarna drar ju sakta men säkert igång här nu. Hur går tankarna inför årets paralympiska spel? Men tankarna går i positiva banor måste jag säga. Jag känner mig trygg i det jag har gjort innan och sådär. Så det känns bra. Finns det medaljförhoppningar eller handlar det mest om att förbättra sjätteplatsen från London? Ja, men det handlar ju om att framförallt förbättra mina egna tider och det jag har simmat på innan. Och vid tidigare mästerskap så då har det vid vissa tillfällen räckt med till medalj, så vi bara hoppas att vi gör det den här gången också. Om vi väljer då att se lite mer övergripande på din simning, vad betyder den för dig? Det betyder jättemycket. Dels så en bonus med allt idrottande, det är att man får komma hit och se allt det här. Och så här. Man har fått gjort många resor och sen, alltså jag har ju träffat många vänner genom simningen som jag inte hade träffat innan. Och rent privat så ger det mig ju, det underlättar ju med mitt funktionshinder att jag tränar. Vi som funktionshindrade har liksom svårigheter i vardagen ändå, men med hjälp av träningen så underlättar det en hel del. Ja, varför blev det ju simning? Jag började när jag var 9 på en simskola på en habilitering. Och därifrån så rekryterade de folk till klubben hemma i Örebro. Och på den vägen är det. Och sen varför jag blev kvar, det är nog för att jag liksom fann en glädje i vattnet. Och när du som funktionshindrad när du kommer i vattnet så du blir mer rörlig. Och under de här 2 timmarna som jag tränar så behöver inte jag någon assistans eller jag behöver ingen hjälp. Utan under de här 2 timmarna så klarar jag mig helt själv. Det är ju en frihetskänsla som uppstår. Och det är liksom, det är bara jag och vattnet. Ingenting kan stoppa mig. Så. Och det finns säkert många där ute som funderar på att börja med parasport. Vad skulle du vilja säga till dem som liksom är lite valt och kvalet? Sådär? Go for it. Du har ingenting att förlora. Simple as that. Ja. Nej, men om vi ska vara lite konkreta så först kolla upp i, beroende på vart du bor i landet, kolla upp vad närmsta simklubb är med parasektion i klubben och sådär. Och finns det ingen parasektion i närheten, ring upp klubben och så hör du om de har möjlighet att ta emot en parasimmare. Min erfarenhet är att fler och fler simklubbar är intresserade av att ha paraidrottare i klubben. Det känns när man rör sig här i Rio som att det finns en himla glädje kring runt om parasporten. Håller du med om det? Definitivt. Det är en sjukt liksom, glädje här. Och det är liksom, någonstans kommer vi till kulmen av vad alla har tränat för i 4 år. Så, nej, men det är klart att det är, än så länge innan de första finalerna här, har jag kört så är det ju bara glädje. Sen, det är väl idrottens baksida att alla kan inte vara glada när tävlingarna är över.